Melodi nummer 1, Regina Lund, Rainbow Star. Tu es parfait exactement comme tu es. Et je caloche au posisé. You're perfect just the way you are. Tu eres perfecto exactamente como tu eres. Tu es perfect, precis som du är. Regina Lund med Rainbow Star. Livet är en slager. Nu ska han få blåbärssoppa av Christer Björkman backstage. Det är Christer.